Det er, vi skal spille på Classic del 4. På den. Nej, det er langt. Det er en maskin, som går der. Nej, det er den der. Nu vet jeg, hvad den spryter. Hvad det spryter. Bamse, tjena, lilla kjortiröven. Vi skal se gå op. Læg der. What the fuck of you, man? Jeg lever fortfarande med det liv, efter første liv. Vi lagger som vanligt. Jag såg ett hjärtat sprack och jag ser den där ping-pong. Bam, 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 bam. Jag lever fortfarande utan att dö. Gilla det här videoklippet och prenumerera på min kanal. Det var det super klassiken.